blev ju inget pris för dig ikväll, Benjamin, kära Benjamin. Men vilket tv-år Benjamin har haft, alltså. Du har fyllt många timmar, måste jag säga. Det är allsångtimmen, det är Benjamins, det är så mycket bättre. Otroligt. Bra gäster i Benjamins också, det tänkte jag på faktiskt. Men det finns fortfarande en aptit kvar. När får man se mer av dig? Ja, nu kanske. Ja, nu kanske. Vi ska få våran Benjamin-dos här ikväll faktiskt, för du har lovat mig ett musiknummer. Han bara drar! Han bara drar! Gå och ta scenen! Ta scenen! Okej, allihopa. Nu ska ni få höra en riktig hit från 1975. Det är en helt ny version, men jag tror att ni kan refrängen. Mina damer och herrar, det är Benjamin Ingrosso på scen. You feel like Steve McQueen when you're driving in your car, and you think you look like James Bond when you're smoking your cigar. It's so bizarre. You think you are the new kind of James Dean, but the only thing I've ever seen of you was a commercial spot on the screen. Och här står jag med de som har absolut mest makt här inne, för det är här juryn sitter. Och den som har allra mest makt i juryn, det är ju juryns ordförande Hannes Holm. Alltså, hur känns det? Nu vill vi verkligen veta, efter att ha tittat på så ofantligt mycket tv. Hannes säger att han är verkligen stolt över arbetet, men han är samtidigt så där fint och ödmjuk som det passar så bra att vara. Och han vill bara poängtera det här slitsamma, oavlönade arbetet som juryn har lagt ner. Och vilken glädje det har varit. Och vi vet det, därför det finns film på det. Det här tv-året har varit väldigt starkt.